Chabachena som leder med utvändiga nummer 8, Forza Rapida som finns på utsidan, 10 Prince on Fire tuggar vidare där ute i spåren här inför upploppet, så är det Mr. Chabachena som leder vid upploppets början, men här kommer Prince on Fire i tredje spår, Forza Rapida är först i andra, 3 Mr. Chabachena, Forza Rapida, Prince on Fire, 3 hästar i bredd, luckan letar också Skogan, slotten mellan nästa 8 Forza Rapida, här kommer 8 Forza Rapida, galopp för 10 Prince on Fire, långt ut 4 Skogan slotten, det är nummer 8, Forza Rapida. Resultat i loppet 10 V32 för den här världen från Kalmar. Kalmar Energi här segrar gamla 8 Forza Rapida och skrivas på segertiden en 13,9. Här har det delats ut priser och här har det delats ut blommor, och Hans Grebast, hästskötare, tar hand om alltihop utan blommorna, för de ska han ge till någon, kanske, vad vet jag. Grattis Hans! Tack så mycket! Andra raka, härligt! Ja, härligt. Det är roligt att han sätter alla poletterna till ett nere rejält, som sagt. Han är mycket leva upp till sin bror Daydream som var ju väg 75 år. Det är reklamhäst för mig. Och detta ser ut att kan också bli, så det är han, vad han gjorde idag, det är ju grymt, han är jättefin. Men säg inte för mycket nu, för du vet vad snabbt det kan gå. Ja, visst, nej, jag har hyllat honom i själen när jag var ett år, ja. Så det är väntat. Som sagt, jag köpte han då som ettåring, men jag visste att ja, Daydream var talang för då som treåring, och då tänkte jag måste ha helbror. Men han har strulat mycket med mycket grejer, men nu jag har för mycket tålamod och jag satt innan där gett upp mycket gånger, många gånger, men ja, en gång till och nu äntligen hade släppt allting, så det är jätteroligt, det är så glad. Vad jag känner igen det där, att man ger det aldrig upp. Nej, man ger aldrig upp. Man älskar sina hästar och det gör man, så då, man, när man känner att det finns någonting, då är det så svårt att ge upp. Och vilken jädra tur att du inte gjorde det. Nej, verkligen inte. Det var, nej, jag är tacksam för det nu. Och pekade uppåt så att det finns mer. Jag menar, Daydream var ju som du säger, det var ju jättebra. Kan det bära lika långt? Ja, varför inte? Vem aldrig håller han så bara frisk? Det är ju tråkigt svar. Då tror jag att han kan ha en jätterolig framtid. Daydream var, det är en väldigt kapabel häst som har haft mycket glädje. Men han har mycket bokstäver, Daydream. Och han är lite mer enklare så. Okay. Så, det, så kanske han är lite... Lite huvud kanske lite lättare, men skulle han komma upp i Daydreams-klass, då är jag väldigt tacksam. Det är långt kvar. Ja, oh, men det är ju ändå 2-2 och 2-1 i raden, så att det är klart, naturligtvis finns det ju något. Absolut, nej, det finns absolut någonting. Absolut. Nu ska vi segerdefilera och så ska du få lika mycket applåder som när du gick in i vinnarcirkeln, och det var nog mest idag, tror jag. Ja, det låter jättebra. Ja, populär kille. Ja, det låter bra. Tack Mats. Varsågod Mats. Segerdefilering i lopp 10. Hemmaseger nummer 3 för dagen, eller 4 kanske det till och med. Hans Grebas bakom sin egen Forza Rapida. Norrkott, nummer 3 Mr. Chabachena öppnar bra där utifrån 4 Skogans lotten. Långt ut kommer 8 Forza Rapida. 3 Mr. Chabachena leder före 4 Skogans lotten, 8 Forza Rapida. Tas upp i spåren gör 6 Quantum Tankeray. Kommer här ju den första svängen, så leder 3 Mr. Chabachena loppet följd av utvändiga 8 Forza Rapida. Skogans lotten befinner sig på ledaren, 500 meter är det dags för alldeles strax, kommer till halva avspaceringen där, stannar klockan på 1.12. Tas upp och backas ner i kön, gör också 5 GK Idaho i andra spår som tvåa, finns 10 Prince on Fire följd av nummer 1 Nydalen Super Raffe. Tredje par invändigt för 2 AU Victoria. Tittar vi längre ner sen på innen som fjärde häst befinner sig i 7 Borja Inkasso. Har utvändigt om sig 9 Purple Light. Från kön provar 11 Make Me ett angrepp via tredje.
Sedan 6 Quantum Tanqueray, 12 Mike Ober som sista följd av nummer 5 GK Idaho. Varvet avverkas på 1.14,3. När Prince on Fire är på gång här via tredje, ett Nydalens Superraffe finns där också sedan 4 Skogans Lotten. Det är nummer 3 Mr. Chabachena som leder med utvändiga, nummer 8 Forza Rapida som finns på utsidan, 10 Prince on Fire tuggar vidare där ute i spåren här inför upploppet, så är det Mr. Chabachena som leder vid upploppets början, men här kommer Prince on Fire i tredje spår, Forza Rapida är först i andra, 3 Mr. Chabachena, Forza Rapida, Prince on Fire, 3 hästar i bredd, luckan letar också Skogans Lotten mellan nästa 8 Forza Rapida, här kommer 8 Forza Rapida, galopp för 10 Prince on Fire, långt ut 4 Skogans Lotten, det är nummer 8 Forza Rapida.